Det är lite klass med, hörrni. Hur låter det? Bra! Ibland när man försöker skriva texter som jag tycker är rätt kul. Men när man försöker skriva texter så är det bara en jävla massa distraktioner. Man kommer på fantastiska saker som blir till telefonen och så har man liksom frågor. Vad man har sina roman. Så kan man borta för att den månaden eller den veckan eller den. Jag började på en vacker kärleksamling som mynnade ut i ett ganska så iskall, väldigt många iskalla mord på utbrygga. Och det blev en ganska så tunga text. Han heter Blues för döden, kärleken och galenskapen. Han var lika fortsatt ögon och
Anders Henriksson, gitarr. John Larsson på bas. Sabina Henriksson, fiol och flyttknappa. Tillsammans är vi Vildhallon.